Ett Star Pulsion, två Gutterit Face. Längre ut i banan kommer duon 6 Hugo Maya, 7 Olivia Ambrose. In mot svängen, 2 Gutterit Face, 7 Olivia Ambrose. Galopp 4 Aranya Zone. 7 Olivia Ambrose är ny ledare, galopp 2 Gutterit Face. Med som andra, 1 Star Pulsion. Där i andra spår 6 Hugo Maya, 3 Marions Mio. Diskvalificerad nummer 2 Gutterit Face, Adrian Colgjini, diskad 2. 500 meter, kilometertiden 09,7. Snabbt fram utvändigt, ny ledare 11 Ready to Run HC. Som har kommandot i ryggen 7 Olivia Bruce, tredje på inne nu 1 Star Pulsion. 6 Hugo Maya, 3 Marions Mio där i andra spår, tredje ytter för 12 Chapter One. Längre ner som 4 på innen 9 Melby Mary. Då kommer ledande 11 Ready to Run HC upp till kilometern, tiden den är 13,3. Som 4 i andra spår, 8 Lovely Rita, femte på innen 5 Valnes Penny med en bit ner till 10 Ekias Gasa Gasa. Vi är ute på slutrundan, sista uttagningen till svenskt Travoaks. Anders Eriksson anför med sin 11 Ready to Run HC. 6 Hugo Maya är där på utsidan i ledaryggen, 7 Olivia Bruce där i andra, 3 Marions Mio. Innanför den 1 Star Pulsion, längre ner i andra spår 12 Chapter One, 8 Lovely Rita. Då provar 3 Marions Mio i tredje. Ekipagen med ett halvvarv till mål. Vi är inne i svängen, främst 11 Ready to Run HC. I ryggen 7 Olivia Bruce, 3 Marions Mio. Är där i andra spår just nu 4 Star Pulsion, längre ut i varann duon 12 Chapter One, 8 Lovely Rita. De har dock en bit fram till ledande 11 Ready to Run HC. Som anför här vid upploppets början, 11 Ready to Run HC. Luckan finns för 7 Olivia Bruce. 11 Ready to Run HC. 7 Olivia Bruce, dryga längden bakom där, 11 Ready to Run HC. Disco.